wir klar snart? Ja, så. Ja. Är du redo? Ja. Okej, då börjar jag. Hej, välkommen till en del tre. Vänta. Hej! Ja, någon del är det. Någon del, ja. Uh-huh. Ja. Och nu kör vi en till. Jag har aldrig... Och den som är först, naken och svart, förlorar, vinner jag. Uh-huh. Ja. Är du redo? Yes. Jag har aldrig köpt en häst som jag redan har i SSO. Och i så fall, vilken ras och färg? Nej. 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 Jag har aldrig köpt en häst som jag sedan ångrat i SSO. Men den har vi redan kört, så den skippar vi. Jag har aldrig försökt få någon att hata en, fast det är tvärtom. Hä? Va? Jag har aldrig försökt få någon att hata en, fast det är tvärtom. Jag förstår inte frågan. Inte jag heller. Okej, nästa. Jag har aldrig varit kär i min kompis pojkvän. Nej. Nej. Jag har aldrig brutit ett ben. Jag har aldrig brutit ett ben i min kropp, så nej. Har du brutit ett ben? Eller inte ett ben. Men alltså inte benet, utan andra ben i kroppen. Ja. Jag har aldrig velat sluta SSO för att det inte kommer uppdrag. Nej. Nej. Jag har aldrig spytt på min katt. Alltså det där var orättvist. Det var bara en gång. Jag har aldrig somnat på en busstunnelbana och missat min hållplats. Nej. Ja, jag. Jag åkte buss. Ja, men jag åkte buss hem och sen vaknade jag. Och allting var svart. Såg ingenting. Kände inte igen mig. Jag bara, fuck. Jag har nog missat min hållplats. Steg av bussen. Ringde mamma. Och sen bara... Klart du gjorde. Jag vet inte vart jag är. Kan du bara köra rakt fram så kanske du hittar mig. Åh, alltså det var helt kolsvart när jag hoppade av. Det var bara... Gud, vad hemskt. Ja, det var vinter och kolsvart. Det var jätteläskigt. Men frågar du inte busschauffören vart du var då? Nej, jag skämde så mycket. Jag bara, jag råkar somna och missa min... Han frågade bara om jag skulle ta mig hem. Jag bara, ja, jag ringer min mamma. Åh. Ja, fast det var inte så långt jag hade missat. Det kanske var 15 minuter bara. Ja, men ändå. Ja. Jag har aldrig velat sålt min katt. Nej. Nej, inte på riktigt. Nej. Jag har aldrig vaknat upp på ett okänt ställe. Typ efter fest eller så. Alltså den enda gången jag har vaknat upp i en skog. Men jag visste vart jag var. Vaknade du i skogen? Jag hade däckat. I skogen? Ja. Tasha! Men det var i skogen bakom vårt hus. Åh. Oh. Fast det var inget okänt ställe eller så, så det gills inte. Jag vaknade hemma hos en person som jag aldrig hade sett innan. Oh. Det var en tjej, alltså. Det var inte så att jag hade följt med någon hem. Jag var typ 17 kanske. Ja. Och hon bara, gud vad kul det hade igår. Jag bara, Och jag hade aldrig umgåtts med den här människan alls, men vi hade tydligen bondat väldigt väl under den här festkvällen. För jag hade sovit över hemma hos henne. Alltså jag vet inte. Awkward. Mm-hmm. Jag har aldrig satt mig ner för att kissa och glömt att ta ner locket som man kissar ovanpå istället. Nej. Fast jag skulle inte förvåna mig om jag någon gång gjorde det. Ja, men jag känner lite samma sak. Jag är förvånad över att det inte har hänt. Ja. Jag har aldrig glömt min bästa väns födelsedag och köpt något från eBay och sa att paketet var försenat. Nej. Nej.
Jag har aldrig drömt att jag varit en av mina djur. Nej. Har du? Nej. Jag har aldrig öppnat en dörr åt fel håll och skämts ihjäl. Nej. Nej. Alltså jag har försökt stått och ryckt i en dörr som jag skulle trycka på eller så, men jag har inte skämts efteråt. Jag bara, med. Nej, men samma sak här. Jag har aldrig börjat frysa och tagit på mig en filt när man ser någon bita i en isglass. Nej. Nej. Jag har aldrig gått in i en glasdörr utan att någon såg. Alltså jag har gått in i en glasdörr som någon har sett. Men det var massor som såg att jag gick in i en glasdörr. Jag har inte gjort det. Min styrpappa gjorde det en gång och hade sönder dörren. Alltså det var sjukt pinsamt. Men jag har inte gjort det. Nej, jag tar av mig något för det. Nej. Jag kan inte komma på att jag har gjort det i alla fall. Så i så fall slog jag nog i huvudet ganska hårt och fick så här minnesluckor. Gick inte du in i din balkongdörr när jag var hos dig och Ellie? Va? När jag var med Ellie hos dig på kvällen, gick du inte in i balkongdörren? Men det är ju ingen glasdörr. Nej, men det är ju glas på den. Ja, men det är ju glas. Det är glas på jättemycket där. Det är glas på min ytterdörr. Eller jag vet, räknas det då? Jag kommer inte ihåg att jag gjorde det. Nej. Jag vet, ja. Men det säger bara dunk och så att ni har asgarv och du bara ej, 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 ej. Ja, klart att ni gjorde. Skratta åt mig när jag hade ont. Det är en sån här nedfär, en sån här snurrdörr. Ja. Jag gick in i en sån. Så fick jag ju såhär panik. Alltså jag hatar såna dörrar. Så jag ville ju bara ut fort. Så jag gick rakt in i väggen. För jag trodde det var utgången där. Åh. Jag har aldrig snokat i min väns väska. Nej. Har du gjort det? Mm. Ja. Det var för att hon... Alltså, det var inte för att snoka så. Men hon sa att hon hade slutat ta en medicin som hon inte fick dricka alkohol till. Och så var hon ute och festade. Och hon gick iväg ifrån mig typ jättefull. Och hon bara, men jag har inte tagit dem idag. Och sen så... Ja, skulle jag kolla om hon hade med sig dem. Och jag bara, men varför har du dem här då? Typ? Alltså så. Men det var inte... Ja, så jag antar att det räknas. Ja. Jag har aldrig funderat på att lämna Sneaky Dragons. Nej. Nej. Jag har aldrig velat slå Sasha/Hailey. Nej, jag har aldrig velat slå dig. Nej, inte slå dig, gör dig illa. Alltså jag har kanske velat smiska dig någon gång då och då, men... Fy fan! Du är så bråkig ibland! Jag har aldrig fastnat med tungan på en lyktstolpe på vintern. Nej. Nej, men min bror gjorde det. Oj! Jag har aldrig skickat en chatt eller brev till fel person på SSO. Men det har jag inte gjort. Det har jag gjort för att... Eller vänchatten buggar ju upp sig ibland. Så att det kommer till fel person. Jag har inte lyckats med det. Jag har aldrig förstört någons telefon. Jag tappade ju jobbatelefonen i toaletten så den förstördes. Vem sa du förstört? Mitt ex. Aha. Han var dum. Okej. Okay. Kastade den i sjön. Men det är någon som... Alltså, vi klär av oss här. Du kan inte titta på nu. Nej. Det blir jättekonstig stämning. Men jag iggar den så länge för den kommer in rakt in i bilden. Ta över hela kameran. Jag har aldrig råkat sälja en häst på någon annans konto.
Nej. Hur råkar man sälja en häst? Det är ganska lång process. Alltså man får ju upp typ om en... Alltså att man kommer få starcoin... Eller nej, shillings tillbaka bara. Alltså typ så här. Ja. Jag tror inte man kan råka sälja en häst. För det är inte så att man klickar på en knapp bara. Utan... Nej. Det är ganska omöjligt typ. Ja. Jag har aldrig råkat upplösa en klubb. Nej. Nej. Jag har aldrig spytt bland mycket folk. Alltså jag har aldrig spytt bland folk. Jag har alltid gått iväg och spytt. Ja, jag med. Alltså det är väldigt mycket frågor om spyor här. Ja. Känner jag så här rent. Nej, alltså det är inte så fräscht alltså. Jag har aldrig läst min kompis sms. Inte utan lov. Eller så, alltså om någon har typ bara, men kolla vad han skrev till mig så här då, men inte för att snoka liksom. Men va? Vad är det? Jag har gjort det. Har du läst mina sms? Nej, alltså inte nu, på yngre dagar har jag gjort det. Nej, för jag tänkte om du har läst mina sms, då blir de i alla fall läst. Ja. Men jag har faktiskt inte så jättemånga olästa nu. Hur många? Oj, vänta, jag ska skicka till dig. Titta, jag har blivit duktig. Ska kolla. Nu fortsätter vi. Jag ska kolla först. Nej, nu fortsätter vi. 16, alltså hur orkar du ha den där symbolen där jag skulle bli tokig? Ja. Jag har aldrig blockat någon i SSO. Men det gjorde jag ju precis nyss. Blockat någon? Blockat. Ignorera. Blockat? Ja, men det får jag göra typ varenda gång jag ska spela in någonstans. Ja. Jag trodde du började blocka alltså typ så bort. Vänta. Nu var det ingenting. Jag har aldrig pruttat och skyllt på någon annan. Jag brukar skylla på Fossi. Mhm. Där kommer sanningen fram. Ja. Jag har aldrig behövt ringa 112. Jag har aldrig varit inne på någons YouTube-konto och prenumererat av misstag. Nej. Nej. Jag har aldrig råkat tappa mitt husdjur när jag har burit på det. Nej. Nej. Jag har aldrig skrikit på min lärare. Alltså jag har varit dryg men jag har inte skrikit. Jag såg att du bytte. Men vad du skriker på? Hallå. Vi går vidare. Nej, få höra historien nu. Men vi hade en vikarie som var helt jävla dum i huvudet. Ja. Han var homofob och rasistisk. Okej. Okay. Då får man skrika. Och då sa jag att han kunde ha sina jävla skitåsikter någon annanstans. Men att han inte behövde pracka på oss det. Och sen gick jag därifrån. Och sen fick jag sitta hos rektorn. Och så förklarade jag vad han hade sagt. Då tyckte rektorn att jag hade gjort rätt. Och sen frågade hon om jag ville dricka kaffe med henne. Då blev det konstigt. Mm, det var inte rektorn utan det var rektorns... vad heter det? Alltså inte typ assistent. Jag vet inte vad hon var riktigt egentligen. Men först fick jag sitta och prata med rektorn och sen fick jag sitta och prata med någon annan. Jag vet inte vad hon var. Assistent på något sätt typ. Jag vet inte. Ja. Ja. Usch. Jag har aldrig råkat spytt på någon annan. Men alltså, vad är grejen med spyfrågorna? Nej, det har jag inte. Sasha, du byter om. Jag har råkat spy på en.
Men jag kände inte den personen. Vi var på krogen och jag sprang till toaletten för jag mådde så jäkla illa. Och så kom en tjej och stod i vägen så hon fick spya på sig. Så hon får skylla sig själv. För att hon stod på ett ställe. Nej, men hon stod inte, hon stod i vägen. Alltså det var typ vid en ingång och vi sa liksom ursäkta, men hon hörde inte. Och sen försökte vi peta på henne att hon skulle flytta på sig, men det gjorde hon inte. Och till slut så bara kom det upp. Och hon stod och babblade med någon och skrattade som fan. Jag tänkte annars så här, stackars människa, om hon hade varit döv och hon inte hade hört vad du sa. Och så du bara... När det hände sprang jag iväg fort så fan, så hon hann inte se mig. Men vad det här? Jag har aldrig råkat äta upp fisk på natten, men sen spitt upp henne hel igen. Och hur fan skulle det gå till? Hur är det alltså, logiskt? Jag brukar ju äta fisk, men det är ju liksom medvetet. Det är inget jag råkar göra. Ja, men hur är det där logiskt? Fattar inte. Jag har aldrig snott, lånat ut. Jag har aldrig snott, lånat ut utan att fråga någon annan sak. Nej. Nej. Jag har aldrig haft en psykisk sjukdom. Det beror lite på vad man räknar med psykisk sjukdom. Men... Det var sånt som inte är fysiskt. Ja, nu var du jävla smart, va? Så nöjd med dig själv med. Ja. Jag har aldrig önskat att vara någon annan. Vill jag vara någon gång har man väl önskat att man var någon annan. Ibland. Alltså, jo, men inte. Alltså, det... Jag vet inte. Alltså, ibland så kände jag typ, men det hade varit jättekult att ja, testa den här personen. Men inte så att jag verkligen skulle vilja byta. Liksom. Nej. Sasha, jag leder! Yes! Ja, du leder. Jag har aldrig tagit något från en kompis och sagt att det inte var du. Va? Nej, det har jag inte gjort. Jag har aldrig borstat tänderna i duschen. Det gjorde jag mycket innan jag bytte till eltandborste. För jag vet att det är batterier i den och den är lite vattentät. Men jag var ändå rädd att jag skulle stöta av den. Alltså jag vet inte, det är helt omöjligt för mig att få stöta om den går på batteri. Men ändå, jag bara, nope. Jag har aldrig borstat i duschen. Jag har aldrig ångrat ett testköp på SSO. Har vi inte redan haft den? Nej, kanske. Vi tar nästa. Jag har aldrig haft sex på en offentlig toalett. På en toalett? Ja, en offentlig. En offentlig toalett också? Där alla andra kissar utanför och på golvet? Ja. Jo. Nej. Nej. Jag har aldrig haft en morot på min fot medan jag ätit en banan och gjort potatismos. Nej. Nej. Och potatismos. Vad gott. Jag har aldrig köpt Starcoins för 1000 kronor på en dag. Nej. Vad kostar det när man köper 10 000? Men det kostar, alltså det kostar typ 500, va? När de har så här. Ja. Ja, nej. Nej, det har jag inte. Hur går det?
Jag försöker hitta någon fråga vi inte haft. Ja, lycka till! Jag tycker du ska ta en fråga som du har gjort så att jag får vinna. Jag har aldrig hittat på en ursäkt för att inte jobba slash vara på event. Alltså det är väl väldigt stor skillnad på att jobba och vara med på event. Ja, men jobba har ju liksom... Ja. Du vann! Vänta, jag måste också byta någonting. Ligger vi inte lika då? Nej, jag är helt svart. Ja. Jag vann! Sasha! Sasha! Ja. Ja. Vad? Jag vann! Ja, jag ser att du vann. Jag är mycket bättre än vad du är. Jag vann två gånger. Jag har vunnit tre gånger, du har vunnit en gång, det två gånger. Det kanske du gjorde, men... jag vann, Sasha. Ja, du vann, jag ser det. Sjukt nöjd. Ja. Vänta, jag måste... Vi ska ju streama så. Oj. Ja, vänta, jag måste ta en bild på dig. Eller på mig. Ja, vänta, ta en bild på vinnaren då. Så, jag är redo. Ta en bild på mig. Men kan du stå fint? Så arg! Varför har du inget träns? Jag kunde sätta på det, okej? Varför är du så arg? Särskilt att du ska gå och äta någonting innan vi ska streama. Jag åt innan vi kom, jag är hungrig igen. Jag åt inte så mycket. Nu får du äta. Har du TV:n på? Nej. Det lät som McDonalds-reklam i bakgrunden någonstans. Det är du som hör röster. Nej, men du. Nej, men på riktigt, var det inte det? Nej. Ja, just ja. Vi kanske ska säga hej då. Ja, just det. Ja. Hej då! Hej då!